Matchens profil presenteras av produktpartners. Okej, Johan. Vem är lagets modeguru? Modeguru? Vi har kanske egentligen ingen riktig modeguru, men vi har några som tror att de är det. Och Andreas Falk ligger nog i topp där, skulle jag tro. Vem är lagets värmoström? Oj. Ja, det finns nog ganska många. Men jag skulle nog vilja säga att... Johan Lindström är nog den största av dem alla. Vem i laget står längst framför spegeln inför lagfotografering? Framför spegeln så har du hört ryktas att det är jag som står. Men det är helt felaktiga uppgifter. Och skulle nog vilja säga David Petasek. Tar väldigt lång tid för honom att se om han är hårfri på benen. Det tar lite tid med rakningen där. Vem i laget är mest pryltokig? Pryltokig. Björn Melin skulle jag vilja säga. Jag gillar mycket högteknologiska grejer. Vem i laget fuskar aldrig med träningen? Det gör alla. Någon gång. Vem i laget är sämst på att komma i tid? Oj. Sämst att komma i tid skulle jag nog vilja säga är... Andreas Falk har missat ett par gånger. Kommer väldigt sent. Alltid i tid, men väldigt sent, säger han. Men jag får nog gå på honom där. Vem i laget skulle vara bäst på att leda North Banks under en match? Oj, någon gaphals med andra ord där som kan orka hålla i hela matchen. Per Lidin. Såklart outtröttlig. Vem i laget är mest mån om sin bil? Där vill jag nog säga Björn Melin. Det finns nog ingen som tvättar hälften så mycket som han gör på sin bil. Okay. Vem i laget tror du har bäst koll på sin statistik? Jukka Voutilainen, utan diskussion. Vem i laget har sämst musiksmak? Daniel Grillfors, heller ingen diskussion. Vem i laget är bäst på golf? Där har vi nog 20 man som tror att de är bäst i stort sett. Så jag säger väl som alla andra... Jag själv? Nej, det är det faktiskt inte. Jag vet inte. Andreas Falk kanske. Vem i laget skulle bäst klara en brottningsmatch mot Lance Ward? Det finns ingen som klarar en brottningsmatch mot Lance Ward, men kanske Timo Leine. Vem i laget skulle du vilja se HVTV göra cribs hemma hos? Jag har ju varit hemma hos de flesta, så att Niklas Torp tror jag skulle vara väldigt kul att se hur han har det hemma. Vadå? Nej, jag bara får en känsla av att det kan säkert dyka upp ett annat roligt där. Vem av utespelarna skulle klara sig bäst som domare? Det måste ju vara Petrasek, eftersom han aldrig gjort en felbedömning i hela sitt liv i stort sett. Så att han borde vara klockren som domare.